Och när sen prinsen skulle begravas, det skulle ske på Axel von Fersens ödesdatum 20 juni, samma dag som flykten till Varen startade. Den 20 juni 1810 skulle prins Carl Augusts lik begravas i Stockholm. Ett begravningsfölje skulle gå. Axel von Fersen var varnad för att vara med, för det fanns en hotbild och risk för upplopp. Men ni vet Fersen, den behärskade plikttrogna, han hade utnämnts till riksmarskalk och som sådant ska man vara med på detta. Så han, mot alla varningar, så deltog han i begravningståget av Carl Augusts lik. Ni har mördat vår kronprins. Ni ska straffas. Du har vållat franska revolutionen. Nu vill vi tillställa en sådan här också. Sedan du mördat vår älskade kronprins. Nej! Mina herrar, jag är oskyldig. Jag älskar kronprinsen lika mycket som ni och ska göra det så länge jag lever. Det blir inte länge. Du ljuger din mor. Av med ditt ordensband. Ovärdig att bära det. Nej! Detta band har jag fått av konungen. Endast han kan ta det ifrån mig. Så? Nu är ni inte längre greve. Utan bara herr Fersen. God dag herr Fersen, din långa räv. Du har förgiftat kronprinsen. Vi ska hämnas. Min Gud, som snart kallar mig till dig, jag beder nu till dig för mina bödlar som jag förlåter. Redo? Fersen han trampades ihjäl på Riddarhustorget i Stockholm den 20 juni 1810. Det framkom ju senare att han var naturligtvis, och han, även hans syskon, helt oskyldiga till de här anklagelserna. Vet ni, en märklig omständighet är, jag står här och berättar den här historien. Den person som slutligen ändade Axel von Fersens liv, som trampade på bröstet när han nästan var död, dödade Fersen, var förfader till mig. Min farfar gjorde släktforskning för många år sedan och då fick jag ju se det här namnet som var bekant. Jag hade studerat det här, Johan Tandefelt. Jo, det är en förfader till mig. Hemligheten om vem pojken var, det tog han med sig i graven. Han har hittills inte talat om för någon, inte ens för sina syskon, vad det var för pojkarna hade tagit från baronessan von Korff i Hamburg vintern 1802-1803. Och pojken, han har nu blivit 13 år om man får tro de officiella handlingarna. I 1810 han född 1797. Men var det Fersen som Marie Antoinettes son, då skulle han ha varit lite äldre. Ser han ut som 18. Men det var ju Axel von Fersen som hade anförtrott sig åt den här gossen och sett till att allting var bra under de här åren fram till 1810. Vem ska nu ta ansvaret för gossen?
det blev Axel von Fersens bror. Här kommer Fabian von Fersen. Och Fabian von Fersens hustru Louise von Fersen, grevinnan Fersen kallad.